Ja, det går fort. Det går fort där. Kasta upp då så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Men fan. Jag ber om ursäkt. Det här var inte planerat. Usch, va? Du skulle inte sagt så där. Nu brinner det ingenstans. Nej, de ska ju liksom bita hål på en skorpion. Ja, man ska inte bita den hand som föder den, tänker de här två, så de är ju snälla. Det var det. Nej, ja. Kolla vad han gör. Han biter det. Håll inte så hårt, så tror jag inte han biter längre. Förut. Får man hjälpa till med sånt här eller är det något brott? Jag får hjälpa till. Får jag kolla lite bara på den här, om den här... För jag tror att det är... helt omöjligt. Han gjorde det som jag gjorde. Han måste dra en nu. Hans... Nej, eller? Det tror jag inte. Jag tror inte att man får göra det. Nu ska jag visa er, mina damer och herrar. Först det här. Det gick ju inte så bra. Torka av de här. Nej. Så, prova nu. Jag kan ta den där. Den kastar vi iväg så. Då kör vi. Nej, var det lotten jag kastade iväg? Förlåt. Kastade iväg lotten, jag är galen. Den ska vi inte... Herregud. Det är det. Sven-Olof, hoppas du kan förlåta en dum programledare ibland.